Man kan väl säga så här att en god akustik kanske inte direkt gör att det blir tyst i klassen. Men det ger åtminstone oss förutsättningar för att lära våra elever den kunskap som de behöver. Vad är då en god akustik för en skola? Är det kanske faktiskt ännu viktigare? Vad är en god akustik för framtidens skola? Där vi har stoppat in, där varje elev har en egen bärbar dator. Det är smartboards, det är projektorer, det är all möjlig teknik. Man kanske har andra pedagogiska arbetssätt. Eleverna sitter inte på rad och lyssnar och läraren står vid katederposition och pratar rätt ut, utan det är grupparbeten här och det är olika former av redovisningar. När vi kommer till talkommunikation så finns det egentligen två stycken faktorer som påverkar hur väl vi hör någonting. Det ena är enkelt att förklara och det är någonting som vi brukar kalla för signalbrusförhållande. Hur stark är min röst jämfört med det konkurrerande bakgrundsbruset? När jag pratar ut till er så möts ni utav någonting som kallas för direktljud. Och det är alltså det ljudet, de ljudvågorna som går direkt ifrån min mun till era öron. Pangshow. Men ni möts också utav en massa ljudvågor som har gått och studsat i väggar, tak och golv innan de kommer till era öron. Det som händer då med det reflekterade ljudet är att det kommer fram senare. Det är så att de tidiga reflexerna, de hjälper, de adderar bara till direktljudet. De uppfattas inte som en maskering. Så vi ska inte minimera efterklangstiden i ett rum, utan vi ska optimera den. Vi ska ha hjälp av akustiken också. Så det är inte bara att dämpa bort en massa grejer, utan vi måste tänka efter här. När man sitter här och under en lektion och lyssnar på någonting under dåliga akustiska förhållanden, då måste man anstränga sig så mycket. Vi gör av med en massa mentala resurser bara i att lyssna. Ungefär 20% färre ord kommer man ihåg om man har hört dem i ett rum med en lång efterklangstid. Och det här är signifikant säkerställda data. Vi gjorde om exakt likadan studie, fast då använde vi oss utav de fick lyssna på ordlistor, antingen i tystnad eller så hade vi lagt på ett bakgrundsbrus så att de fick en signalbrusförhållande på 4+4 decibel. De upprepade varje ord igen så att vi var säkra på att alla hade hört lika många ord. Exakt samma resultat. Man minns dem sämre. Man minns orden sämre. Fortfarande ungefär 20%. Vilken rubrik skulle kunna passa bäst på den där historien, så att säga, så att man måste förstå en hel kontext kring det. Samma resultat igen. Signifikant skilda resultat mellan att ifall man har hört den i en bra akustiska betingelsen jämfört med den dåliga vad det gällde signalbrusförhållande. Precis samma sak vad det gäller med efterklangstiden. Så det spelar ingen roll om det är ordlistor eller om det är hela föreläsningar. Vi kan, även fast vi hör saker och ting, så kommer vi att minnas det sämre. Arbetsminne kan jag säga, det är någonting som korrelerar hårt med allting. Har du ett bra arbetsminne, då är du duktig på matematik, du är duktig på att läsa, du läser snabbare och så vidare. Det korrelerar med allting. När vi får en riktigt dålig akustisk betingelse, det är där det skiljer sig åt mellan de med högt och lågt arbetsminne. Det är alltså de som redan har det svårt i skolan som får det allra, allra värst med dålig akustik. Vi måste ha en akustik som gör att det är möjligt att lyssna och höra utan speciell ansträngning. Annars så kommer vi att påverka barnens inlärning. Tack så mycket.